Nej, det är såklart det bättre. Ända som man fick besked om att man skulle få komma upp så är det liksom det är matcherna man vill spela och kul att få chansen nu så här tidigt mot ett bra lag som Häcken också och få chans att visa upp sig liksom. Och jag tycker vi har en riktigt, riktigt bra match också så det är skönt liksom. Hur tyckte du det gick för dig? Nej, jag tycker jag kom in i det mer. Började lite så här, det var lite nytt och så, men jag tycker ändå ju mer jag kom in i det, jag är riktigt nöjd med min egen prestation ändå tycker jag. Jack, du kommer in i andra halvlek och hade några lägen direkt där, bland annat ett skott över ribban där, stenarskott, men sen fick du göra lite mål där också, berätta. Nej, det var ju bara att ta sig in i de ytorna vi har pratat om liksom, och det var ett spel det bygger på att ta sig in bakom, och det är där jag försöker komma och hjälpa Almen ha bollen och de andra som driver fram. Mm. Och sen såklart bara vara på rätt plats hela tiden och försöka sätta bollen när jag får lägen. Lite van vid att göra mål känns det som, eller? Ja, men det är något jag har jobbat väldigt hårt med sen jag kom hit. Så ja. Vi har spelat fotboll innan liksom, i 1917 och sånt, och då har vi jobbat med samma grejer. Så vi bara gör det man har gjort innan. Du tog plats på en ytterposition där, är det det du tänker dig? Jag antar att man kanske anpassar sig i och för sig. Men nej, men när man kommer upp så här, då spelar man det man behövs liksom. Och kan spela ytter, anfallare, tia, det spelar ingen roll för mig. Så länge man kommer in på plan och får göra och spela så. Hur känns det annars bara att komma upp här i A-truppen och hur har första tiden varit? Det har varit skitkul faktiskt, verkligen. Mm. Riktigt bra grabbar och en ung trupp med spelare som vill verkligen, verkligen väldigt mycket. Och det har varit jättekul. Nej, jag trivs riktigt bra alltså. Jag känner att det, jag vet inte om jag kunde få bättre. Det är allt är perfekt. Så ja, det är riktigt kul alltså. Riktigt taggad för kommande matcher också. Väldigt proffsig miljö och vi har alla förutsättningar liksom med hallen och hela teamet och allting. Så det är riktigt kul. Spännande framtid och så 3-0 första. Vi får ju hem och fira lite i helgen då, även fast det är en träningsmatch. Men grattis, två mål och fantastiskt insats av dig 90 minuter. Tack så mycket.